Ja, men varmt välkomna ska ni vara till Visby där det svenska fotbollslandslaget befinner sig på landslagsläger. Man laddar för VM-kvalmatch mot Finland som spelas på tisdag. Och med mig från landslagshotellet så har jag landslagets Zecira Musovic och Johanna Rytting Kaneryd. Hur är det med er? Det är bra. Jag har haft några dagar här att ladda upp så det känns jätteskönt. Det är kul att vara på hemmaplan i Sverige. Jättekul, verkligen. Ja, vi är då äntligen få samlas igen efter EM. Ja, det var inte så jättelänge sedan vi sågs, men det var skönt och kul att få se alla ansikten igen. Och, ja, men det känns som att vi laddade och revanschugna. Och nu är det ju så att det är inte jag som ska ställa frågorna till er, utan det är ni som tittar som ska in och ställa era frågor via chatten på Sportbladet. Ni har även chans via sociala medier där det har kommit in frågor under hela dagen. Och vi börjar väl med Erik Ingvarssons fråga som har kommit in via Instagram. Han undrar, hur känns det att ni är spelare i världens bästa klubb? Ja, men först och främst, vad kul att du tycker att Chelsea är världens bästa klubb. Det tycker vi också, eller jag tycker också. Jag håller med, inställningen. Ja, men det känns bra. Det är en stor klubb, det är en häftig klubb och med stora och höga målsättningar. Så jag är jätteglad att få tillhöra Chelsea. Ja, instämmer helt och hållet. Linnea Thornberg skriver också in via Instagram och undrar, varför valde ni Chelsea? Ja, för egen del så motiverades jag att spela i ett topplag i Europa som har en hög ambition om att vinna. Det kändes viktigt för mig. Också att det känns som rätt steg personligen. Att, ja, känns som att min spelstil skulle passa in där. Nej, men de kom med en säck pengar. Nej, men det är en, som Jojo säger, det är en klubb med höga målsättningar och extremt proffsig nivå på allt som händer, och man vill vara i en sån miljö, så det valet var rätt så lätt för egen del. Det kommer ju in en hel del frågor om Chelsea här, och signaturen Chelsea undrar, vilken betydelse skulle ni säga att Magda har som lagkapten i Chelsea? Ska jag ta den? Ja, ta den. Är det Magda? Vad sa du? Magda hade skickat in frågan eller? Signaturen Chelsea, man kan tro att det är Magda. Nej, men Magda betyder jättemycket såklart för oss som lag. Det är en fantastisk person och en fantastisk lagkapten. Och, att spela i ett så stort lag, det innebär också många olika kulturer och många olika spelare från olika länder runt om i världen. Så att jag tycker att hon får ihop det på ett väldigt bra sätt, och det är såklart att hon har en stor betydelse som kapten, men sen också som en duktig spelare. Jag kan bara hålla med, och som hon har fått mig att känna sig välkommen redan från start, det är verkligen en egenskap en lagkapten ska ha, så att både på och utanför plan är hon ett proffsexemplar. Signaturen Meme Girls undrar här, vilka spelare tycker ni är jobbigast att möta i landslaget? Oh, svår fråga. Känns som att det är många som är jobbiga att möta. Jag ställs ju ofta mot spelare som Jonna Andersson. Jag tycker att hon är otroligt följsam i sitt försvarsspel och svår att ta sig förbi. Också fysiskt stark, så jag måste svara henne. Bra fråga. Alltså det är många spelare som har olika kvaliteter. Stina, när hon kör på så är det som att, kom ihåg någon gång om man blivit förkörd av henne som någon traktor. Kändes som att tåget kom i 300 km i timmen över. Det gjorde ont. Fridolina Rolfö, när hon smäller på så är det bara att applådera över skottet som gick rakt in i krysset. Men många spelare är jätteduktiga på olika sätt. Ett bra gäng. I de här chattarna så kommer det ju frågor om lite av varje. Nu är det Sven som undrar här då, om ni skulle bjuda varandra på varsin trerättes, hur skulle menyn se ut? Ska jag börja?
känns som att jag måste prestera högt här. Min mamma är ändå kock, så att jag är uppvuxen med bra mat. Men jag skulle börja med någon kanske löjromstoast eller löjromchips eller liknande. Sen kanske plankstek. Efterrätt, jag älskar choklad, så någon chokladdessert, gärna med något, lite salted caramel eller något kanderade nötter eller något sånt där för att göra lite extra lyx. Ja, det lät riktigt bra. Vad hade jag bjudit på? Nu är det ju gluten. Alltså det gör ju hela mitt liv 10 gånger svårare. Ja, jag vill köpa någon glutenfri pasta. Något torrt glutenfritt bröd. Nej, men typ någon sån här skagen toast. Med räkor från de svenska vattendragen. risotto. Med kanske lite kantareller, lite halloumi. Och en efterrätt. Säg vad du vill säga. Jag hade velat säga semlor, men det går inte ihop i en trerätters. Alltså det blir liksom för mycket där. Så kanske någon... Om du gillar choklad, så något chokladaktigt hade vi väl hittat bra. Glutenfritt också, så att alla i hushållet mår bra därefter. Bra, så är det. Och när vi ändå är inne på den här typen av frågor, så kan vi ta signaturen Sara Josefin, som också är en klassiker i de här sammanhangen. Vem i landslaget hade ni tagit med er till en öde ö och varför? Ska vi ta varandra eller? Ja, alltså jag har ju bott hos Essen nu några dagar och hon är riktigt fixare, så att jag tror att vi hade kompletterat varandra bra. Ja, jag tror också det faktiskt. Vi, ja. Jag hade stått på underhållningen och jag hade fixat mat och jagat. Ja, det låter ändå som bra val. Vi har signaturen Lina här som undrar, vilket realityprogram hade ni helst varit med i och vilket hade ni haft störst chans att vinna? Oj, vad svårt. Jag tänkte säga Love Island, men jag är inte singel så det kan jag inte vara med i. Nej, men Robin, ska vi packa ihop? Ja. Nej, men alltså ändå. Eller bara vinna alla tävlingar. Ja. Sen kommer pusslet, det är då man fallerar. Men Robinson hade varit en rolig utmaning. Äta lite kokosnötter och så. Men pussel är den svaga sidan där alltså? Ja. Vi har Alice Malmström här som har skrivit in via Instagram och undrar, vem har sämst morgonhumör i landslaget? Ja, vem är det? Alltså jag och Amanda är ju illestet är ju först på frukosten. Ja. Ja. Så jag är lite behöver lite lugn och ro, behöver mina rutiner. Jag flippar ju alltid sist på frukosten. Det är ingen som är otrevlig. Nej, nej. Man kanske inte vågar visa Lina gjorde väl någon intervju om det igen, men inte var så morgonpig kanske. Vi har signaturen Saga Odén som via Instagram skriver in och undrar, när insåg ni att ni ville satsa på fotbollen? Bra fråga. Nej, men jag har nog insett, jag insåg nog det ganska snabbt tror jag. Har alltid älskat fotboll och verkligen. Jag flyttade igen som 15-åring så då redan där och då så tog jag väl valet om att jag flyttade ifrån familj och vänner och verkligen ville satsa på fotbollen. Så ändå i ganska tidig ålder har jag förstått det. Ja, du hade ändå flyttat tidigt från familj och fick göra det beslutet. Jag har haft förmånen då att få spela nära familjen och kunnat pendla och kunnat få hela alltet och egentligen inte behövt offra någonting typ. Så för egen del har jag alltid velat mycket av det jag har gjort och så har det också blivit med fotbollen och så helt plötsligt var jag i Rosengård och sen var jag här i Chelsea, så det jag har haft turen kanske att få ha
inte behövt ha det där, men nu ska jag satsa. Det har inte blivit så. Utan alltid velat vara. Det har bara kommit. Vi har Thelma Hindström som har skrivit in via Instagram till dig, Johanna, och undrar, vad fick dig att kämpa när det var som svårast? Ja, vad fick mig att kämpa? Alltså, jag har egentligen inte haft, det är klart att det har varit väldigt tufft, speciellt med mina skador och att jag har missat många år där, men det är klart man har haft dagar när allt har bara känts piss och man inte ens vill ta sig upp ur sängen. Men någonstans har jag nog alltid förstått att det är fotboll jag vill hålla på med och det är det jag älskar. Och det har alltid funnits någon drivkraft och aldrig några egentligen tveksamheter om att jag ska sluta eller att det ska stå i vägen. Utan snarare att ta mig igenom motgångar så kommer det bara föda framgångar, så att ja, det är nog den beslutsamheten man har. Sen så alla runt omkring som har hjälpt den och pushat den, utan dem så ja, hade det nog varit svårt. Vi har fått in en fråga från Tim Rangström via TikTok, för det här sänds ju på flera plattformar, och som undrar då, Kaneryd, hur är Chelsea-livet? Jag älskar Chelsea-livet. Hittills har allt känns ja, över förväntan. Allt känns bra förutom att köra på vänstertrafik. Så det är, du har inte kört på vänstertrafik. Jag har inte gjort det än. Det är därför jag verkligen drar ut på det. Men alltså jag lever verkligen proffslivet här i Chelsea. Så att, ja, jag njuter av varje sekund verkligen. Du trivs som fisk. I, vad säger man, fisken i vattnet. Ja. Det kommer en hel del frågor här som handlar om pengar också. Vi har Krille som undrar, hur mycket tjänar man som fotbollsproffs i Chelsea? Som herrspelare eller damspelare, Krille? nej, men alltså jag personligen spelar inte. Pengar har aldrig varit min motivationsfaktor och jag hoppas att den aldrig heller kommer bli det. Så jag tjänar normalt, men jag vill inte säga att det är någon överdriven summa. Det stämmer. Emil Haglund undrar om ni tycker att ni får tillräckligt betalt som proffs i Chelsea? Alltså, ja, hade ju velat köpa det där huset vid vattnet och ha den där Ferrarin kanske. Men återigen, alltså jag, låt mig spela fotboll och låt mig ha bra förutsättningar och folk jag trivs med runt omkring mig, så är jag nöjd. Ja, samma här. Det kommer en fråga till dig, Cecira från Pillan, som skriver, Cecira, jag läste om din målvaktskollega Ann-Katrin Berger, så tråkigt besked. Hur är det med henne och hur var det att höra henne berätta att det hade kommit tillbaka? Det var en jättejobbig situation när Ann-Katrin berättade om den här situationen. Men sen tycker jag också det, jag tyckte hon var så jäkla cool, för att hon stod där längst fram i rummet och var så häftig och så lugn och så trygg i situationen, och själv satt man och var helt berörd av beskedet och undrade hur det här skulle gå, men med det lugnet och den coolheten som hon visade så kände man bara okej, vi är med på den här resan och vi kommer stötta dig och vilken hjälte du är. Och för de som inte har koll då, så är det ju så att Ann-Katrin Berger, målvakt i Chelsea, har fått tillbaka sin cancer. Det går ju att läsa mer om det på Sportbladet. Vi ska gå vidare från det här tunga ämnet till signaturen som då är Grymma är ni, som skriver, vad kan vara viktigt för er att ta med sig eller att tänka på inför kommande match när ni redan är kvalificerade för VM nästa år? Det blir tvära kast här, så är det. Ja, först och främst alltid viktigt att vinna fotbollsmatcher, både för
ranking i framtiden, men också för känslan i gruppen, och vi strävar alltid efter att vinna. Så att försöka sätta våra attityder på plats och få en skön känsla inför kommande samling. Och vi har ett mästerskap snart, så att det gäller att verkligen sätta saker på plats under. Vi samlas små korta samlingar, så man har inte alltid i världen. Nej, jag håller med. Vi är här för att vinna, och vi vill vinna allt som går att vinna, oavsett om det handlar om en träningsmatch, en VM-kvalsmatch som redan är avgjord, en final eller vad vet jag, kvadden på träningen. Vi är ett gäng vinnare, så nej, vi vill vinna av många anledningar. Ja. Signaturen Blågul skriver in här och undrar: vilken landslagsmatch ser ni mest fram emot? Finland, Frankrike eller Australien? Och här kan vi också då slänga in Spanien, som det blev klart idag att ni kommer att möta under hösten också. Oh, svårt. Allihopa känns roliga på sitt sätt. Men personligen så tycker jag att det hade varit kul att spela mot Frankrike. Tycker att de spelar med en otroligt hög fart. Så det var kul att se hur vi står emot dem. Alla matcher vi har ju, först och främst har vi riktigt bra matcher framför oss. Vilket känns otroligt inspirerande och motiverande. Och viktigt också till att påbörja den här resan mot VM. Men Finland, det ska bli kul att se var vi själva står inför, efter ett EM-mästerskap, och någonstans få starta en ny resa nästa vecka. Så det ska bli kul att spela den här tron. Vi har signaturen Alva André som har skrivit in via Instagram och undrar: vem är egentligen roligast i landslaget? Nej, men det är Johanna Rytting. Du tycker det, va? Du är lite skön alltså. Ja, men visst är jag. Ja, man kan inte tro det så här första, men... Du skrattar alltid åt mig. Ja. Ja, men vi har några roliga filurer i landslaget. Filippa Angel Dahlgren, klass för sig. Ja, allt hon gör skrattar man åt. Ja, hon är bra. Hon vet inte, alltså det är det som är det bästa. Ja. Hon vet inte ens att hon är rolig. Nej. Lina Hurtig, alltså jag älskar henne. Jag tycker hon är så jäkla rolig. Också en sån här, kan lägga en kommentar om man bara... Från ingenstans. Men nej, alla är roliga på sitt sätt. Ja. Då kommer en fråga från signaturen Johanna här, som undrar: vem i landslaget har sämst humor då? Ja, det är Johanna Rytting. Sämst humor. Nej, men jag måste lägga över den på ledarteamet. Faktiskt, ibland kan de vara riktigt, ja, riktigt Sahara-torr. Torra. Ja. Ja, riktigt. Ja. Håller med. Ja. Och att de är så exalterade över sitt skämt ibland själv, så att det blir så torrt att det blir typ roligt. Och får ingen ja. Reaktion. Vi har Adi Larsson här som skriver in via TikTok en fråga till Musovic: Malmös nattliv eller Londons nattliv? Vill du avslöja att jag har testat dem båda, eller? nej, men... nattliv som nattliv. Nej, men allt med bra musik är bra nog för mig. Musiken avgör, och sällskapet var spelar mindre roll. Vi har signaturen som bara är en glad gubbe här, som är lite nyfiken här på bilden som lades ut på landslagets Instagram idag. Och skriver: det vinnande laget hade alla tre målvakter. Så vem var målvakt i det förlorande laget? Målvakter är alltid vinnare. Vi var tvungna att ha med alla tre i det svenska landslaget. Alla ska vara med på tåget! Jag tänkte att det är två. Nej, jag vet inte. Stod alla tre kanske? Vi turade som. Ja, vi turade som. Alla matcher, som kan ha tänkt att man var en del av resan. Men ja... Smidigt, alla får vara vinnare. Det låter ändå härligt. När vi pratar om vinnare då, så kan vi ta Karin Sjölands fråga här som undrar: vem tror ni vinner damernas och herrarnas Champions League i år? Ja.
Så damerna så vill vi ju gå långt i. Ja. Så vi har ju ambitioner och målsättningar om att och drömmar om att gå hela vägen. Så och herrarnas, eller du kan tro på någon annan i damernas. Nej, jag instämmer helt och hållet. Herrarnas. Så jag måste säga att jag inte har jättebra koll. Nej, inte heller. Jag har dålig koll alltså. Typ Malmö FF kan. Nej, jag vet inte. Jag har jättebra koll på herrar. Jag är Chelsea där. Kan, vi hoppas ju på Chelsea. Ja, så här sidan också. Chelsea. Blue is the color. Då kör vi på en fråga till om Chelsea från en annan Karin, signaturen Karin Andersson, som undrar, får ni träffa några herrfotbollsspelare från Chelsea? Vi tränar ju på samma anläggning, så att det händer ju att man stöter på varandra. Sen gör vi säkert några samarbeten och sånt där tillsammans också. Jag vet inte. Jag brukar cykla förbi några herrspelare när jag ska in med min cykel. Cyklar de också? Jag har inte sett någon cykla än, men det kan vara att jag är inne tidigt. Kan vara så. Vi har en fråga här. Där hittade jag den också. Jag visste att jag hade läst den någonstans här. Signaturen H som undrar åsikt om Jonas Eidevall som tränare. Det är ju numera er motståndare i Women's Super League, tränare för Arsenal, men ni har båda haft honom i Rosengård. Ska du börja eller ska jag? Jag tycker att haft Jonas under en lång tid i Rosengård och tycker att det är en ambitiös tränare som lägger ner väldigt, väldigt mycket kraft och energi i allt det han gör. Och det syns också i hans resultat och att han har tagit klivet ut till Europa och till England och nu är en av våra huvudkonkurrenter. Så jag gillar Jonas, hans energi smittar av sig på spelare. Ja, jag håller helt och hållet med. Känns som att han verkligen har en plan med varenda liten del i träningarna och som du sa, väldigt ambitiös och passionerad, så att han lägger ner otroligt mycket tid i det. Vi har signaturen Vilma Nordström som har skrivit in via Instagram och undrar, vad tror ni om Chelseas chanser i WSL i år? Jag tror att de är stora. Känns som att vi är väldigt tydliga med vad vi vill, både från ledarhåll och spelarhåll. Så att alla vill samma sak och tycker att vi har en otroligt stark trupp och en bred trupp framförallt. Så att jag hoppas och tror att vi kan gå långt. Jag håller med. Vi har väldigt höga målsättningar egentligen, som inför varje säsong i en så stor klubb som Chelsea. Samtidigt så ska det bli otroligt spännande att se alla andra lagen, och jag tror att konkurrensen kommer vara hårdare än någonsin med massor av topplag som satsar på sina damlag. Så det blir nog inget lätt år, men ett väldigt spännande. Nej, det märks ju att det satsas, och vi kan ju säga det att det är premiär nästa helg. Sen efter det här landslagsuppehållet så kickar ligan igång. Signaturen Björn S undrar här, ni tillhör ju en förening med ett väldigt starkt herrlag. Hur ser ni på fördelningen i er förening med jämställdhet, pengar, exponering och så vidare? Du kan inte hunnit säga så. Nej. Det kommer väl. Men jag måste säga att jag tycker att Chelsea är en väldigt familjär klubb. Och jag tror att du har märkt det när du rullat in på träningsanläggningen. Att man hälsar på allihopa. Det känns som en enda stor familj. Allt från akademilagen till seniorlagen på dam- och herrsidan. Så på det sättet är det bra. Och förutsättningarna som vi har är, tycker jag, jättebra. Och nu med de nya ägarna så kommer det allt mer satsningar. Och man vill växa ytterligare och man vill vara ledande på dam- såväl som på herrsidan. Så jag tycker det är bra, verkligen. Det är så att tiden går ju väldigt, väldigt fort här. Det kommer in hur mycket frågor som helst. Men det får bli en sista fråga här från signaturen Valle som undrar, vilken blir säsongens roligaste match att spela? Det är svårt att välja en bara. Ja, det är svårt. Öppningsmatchen på Stamford Bridge känns ju väldigt rolig. Och många biljetter sålda redan. Men det kommer ju bli kul att ställas mot
Jonas Arsenal också. Det blir nog många Ja, riktigt man kan bra inte matcher. välja Man kan en inte välja. utan, Det känns som nej. att den ena kommer slå den andra. Men en bra start med öppningsmatch på Stamford Bridge. Den ser jag fram emot. Ja, det tror jag att vi är flera som gör. Jag tackar så hemskt mycket hörni för att ni hade tid här nu och närmast kommer vi att se er då i VM-kvalet mot Finland på tisdag. Tack så mycket. Tack.